Jag är fullständigt social. Jag träffar inte min mamma ens en gång. Herr Hörnberg är förlovad med min dotter. Alltså, ja, det kan ju vara. Men det talas ju allmänt om att ni har ett förhållande med en mycket känd filmskådespelerska. Ja, men här i Kalmar är allting så allmänt. Ja, nu förhåller det sig som så att jag personligen är mycket bekant med den här damen. Nej, men vad roligt, det har ni två mycket att tala om. Då känner jag ut och parkerar om en cykel här bara. Sitt! Herr Hörnberg, ni har alltså delat lakan med Ria Rey. Lakan, nej. Duken, vita duken, jag bara sätter det på film! Ja, men hallå, vad är det frågan om här va? Här springer in och ryar och gormar här som är värsta polisdomare. Ja, domare. Har vi gjort någonting kanske? Ja, kanske. Ja, får man existera lite grann här va? Jag är förlovad med Ria Rey! Gratulerar! Nej! Tig! Erkänn att ni är hennes älskare! Men jag ger mitt hedersord! Ja, men det säger sig självt. Ja, men titta på honom. Inte kan man missta det här för en sexuell varelse. Jag kan inte gosa med en katt en gång. Det händer ingenting. Och det här då? Hur förklarar ni det här? Till minne av sköna, oförgätliga stunder. Ja, all right. Jag ska säga precis som det. Tack! Men det ska ske i damens närvaro. Men ska ni lyssna på mig först? Inte ett ord vidare. Hon är här vilket ögonblick som helst. Va? Kommer hon hit? Ja, naturligtvis kommer hon hit. Jag är nämligen mycket intresserad av hennes historia. Adjö. Nej! Vi kan förklara! Alltihop är bara en vanlig lögn. Nej, men vad bra! Då är det väl på tiden att sanningen kommer fram. Jag är strax tillbaka. Nej, jag kommer bli utskattad hela Kalmar och på gatorna, på kontoret och alltihopa i ditt fel. Men skrik inte så förbaskat. Åh gud, tänk vilket lugnt och skönt och tråkigt liv jag hade. Frimärken, kaffe, termos, guldfisk och så kommer ni här, Grossman. Viker upp mina byxor, gömmer till Don Juan. Jag sitter i kvinnosaxen. Men så ha lite humor du där, Hörnberg. Nej. Ja, men vi hittar på någonting naturligtvis. Nej. Va? Vill du ha ett fikon? Varsågod och stig in, min fröken. Han är inte kvar. Vad ska det här betyda? Mina läppar är dessvärre förseglade, min fröken. Men vänta nu. Ni, en vilt främmande herre, kommer till mig på hotellet, presenterar er som en bekant till min fästman, för mig till ett obekant ställe och på alla mina frågor så bara rycker ni på axlarna. Vad är detta så kallat practical joke? Nej, inte alls, min fröken. Nej, vi är hos fabrikör Grossman. Grossman? Ja. Honom känner jag inte. Men ni sa ju att min fästman skulle vara här. Ja, jo, det sa jag. Och han sa att han skulle vänta på oss här. Han sa det. Ja, då så, då går jag. Nej, och så välj att stanna, fröken, jag ber er. Ja, om ni vill ge mig en förklaring. Absolut. Jo, det är väl bättre om man skulle ha träffat er alldeles oförberedd kanske. Det är nämligen en mycket tråkig historia. Men nu gör ni mig verkligen nyfiken. Herr Renström tror sig själv att misstänka att ni förr i världen har stått i förhållande till en man här i stan. Jag kunde just tro det, va? Till och med den här hålan så plågar han mig med sin svartsjuka. Herregud, hela Kalmar talar inte om annat. Men hela Kalmar? Ja. Och med vem skulle jag bedragit honom den här gången? Ja, Renström tror att det är en viss herr Hörnberg. Hörnberg? Kan man heta så? Och hur har han kommit på en sån idé? Han hittade ett fotografi av er med en mycket komprometterande dedikation. Av mig? Ja. Det skulle jag gärna vilja se. Varsågod, min fröken. Här är det. Vad är det här? Mm. En sån fräckhet, det har inte jag skrivit. Inte? Men det är ju simpel och löjlig förfalskning. Jag förstår inte varför man skulle ha förfalskat ert namn. Herregud, den gode Hilding har tydligen velat spela Don Juan. Han har väl försökt göra sig en smula intressant, det begriper ni väl? Nu förstår jag. Denne Hörnberg märkte att dottern i familjen var intresserad av mig. Och för att slå mig i brädet så gav han sig ut för en Don Juan. Men det ska han få tugga i sig, ser du. Den lilla kontorsrottan. Ja, det är möjligt. Men min hämnd sköter jag själv. Ja, vad tänker ni göra? Ja, det ska ni strax få se. Jag ställer mig med nöje till ert förfogande. Ajså. Ni får inte avslöja detta för en enda människa. Ja, framförallt så får inte min fästman ana att jag känner till hans misstanke. Alltså, strängaste diskretion. Ja, fröken. Jag ger er mitt ord. Mitt ord. Mitt ord. Ja, bra. Ja. Nu, du min lille Walter, nu är det jag som har piskan. Kom nu,
Men kom här nu då. Men kom här nu då. Du vet ju inte vad jag tänker göra. Jag tänker trassla in mig ännu mer. Jag vill inte. Jag erkänner allt. Det var jag. Erkänner du? Man vill inte förrän alla andra dörrar är stängda. Vad kallar du det här då? Korsdrag? Hildi, har jag någonsin ljugit för dig? I 17 år. Men jag vill inte lägga Ria Rey. Hon kan vara här precis när som helst. Vänta. Solan, Betty, kom hit omedelbart. Vad är det nu då? Är det något som har hänt? Ja, det kan ni skriva upp. Och typ på köpet någonting jäkligt obehagligt. Vadå, pappa? Säg fort nu. Försök att behärska er nu. Ria Rey kan vara här när som helst. Va? Kommer Ria Rey hit? Nej, men hem hit till vårt hem här. Ja, med sin fästman. Åh, är hon förlovad? Ja, kan du tänka dig. Och kan du tänka dig med vem? Jo, med den här Renström som du så beskäftigt lotsade hit. Vad bedårande! Ja, så bedårande! Han råkade få syn på dedikationen på fotot och fick ju därigenom reda på att hon har haft och kuckelikul med Hildi. Åh, store gud! Åh, så fruktansvärt pinsamt! Ser du nu? Hur har ställt till det här för stackars Hörnberg? Gentleman som han är så nekar naturligtvis till alltihopa med det. Inte den där Renström nöja sig med inte. Han vill prompt konfrontera de här två med varandra. Nej, stackars Hilding, hur ska detta sluta? Ja, det vill jag också veta. Ja. Lugn. Kvinnan i fråga kommer naturligtvis också neka till alltihop. Oh, tror du det? Ja, men det gör man väl alltid. Vad säger jag här för någonting? Bryt mig nu inte här! Ja, det är inget tvivl om saken. När hon kommer in här kommer hon gå fram till Hilding och säga: den där mannen har jag aldrig sett i hela mitt liv. Tror inte du också det? Jo, får vi verkligen hoppas. Ja. Och då måste du också låtsas som att du heller aldrig har sett henne. Just, men det har jag ju. Ja, men inte som vi har hittat. Inte i verkligheten. Nej. Skillnad. Bra, då är den saken klar. Och ni två spelar med. Åh, ja. Åh, mamma, det här är som en hel roman. Hilding, med det är man aldrig tråkigt. Nej, men det är som är så hemskt. Nej, men titta, där är hon ju. Åh, gud, vad känd hon är. Vad är det? Vill du inte vara god och förklara varför jag skulle komma hit? Jo då, här har vi ju alla församlade. Mina damer, jag ber om ursäkt för att jag återigen tränger mig på det här viset. Men det rör sig om en sak som är avgörande för två människors liv. Ja, och mitt också. Herr Hörnberg, ni har nyss givit mig ert ord på att ni aldrig har haft någon förbindelse med den här damen. Svar ja. Jag har aldrig förr sett den här människan. Hilding, vad hör jag? Varför nekar du mig, din Ria? Har du alltså glömt alla våra sköna, oförjäkliga stunder? Du erkänner alltså. Åh, Hilding. Min egen högt älskade Hilding. Vad gör du, säger jag nu? Vad gör du? Jag gör ingenting. Det är alltså sant. Ja, det är sant. Så stöt bort mig, döda mig, olyckliga varelse. Han var en gång mitt livs stora kärlek. Jag trodde att den hade slocknat. Men nu, när jag återsett dig, har allt det gamla växt till nytt liv. Åh, älskade, låt mig sluta dig i mina armar om blott en kort, självande sekund. Du, stopp, gör det inte olyckligt. Hur är det sant som hon säger? Ja, det känns sant, det luktar gott också. Men varför så kall, min svettige ryttare? Så kyss mig då, kyss mig. Ursäkta mig, men det verkar som att Tina... Betty, tyst, hon är ju så känd. Nu har jag fått dig tillbaka och jag släpper dig aldrig, min älskade. Mamma! Min fröken, vår bekantskap är definitivt slut. Och ni, herr Hörnberg, ni ska duellera med mig på pistol. Just det, pistol. Karsloken, Asta!
min man. Herr Gossman har gått ut. Ja, men herr Hörnberg då? Hörnberg i utgången. Ja, men herregud, vad har alla människor tagit vägen nu? Och ding dong, nej, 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 jag kan inte ta emot någon nu. För nu bara snurrar det i mitt huvud här, Assa. Och den här dagen, den har jag fått för mina synders skull. Det är jag fullständigt övertygad om. Vad är nu detta? Ja, det är med blomma. Ja, men Asta, ställ dem där. Jag har ju sagt att jag är trött. Det är jag också. Spöka ut sig på det här viset, jag är inte van. Nej, men varför gör hon det då? Ja, men det är ju min sons förlovning. Nej, men Asta, vad är det där för blommor? Ja, det är från borgmästare med familj. De vill gratulera till förlovningen här. Om det ändå inte hade stått i tidningen. Tänk om förlovningen blir uppslagen. Nej, men Betty lilla, så illa är det väl inte att det kan gå så. Herregud, tänk om förlovningen blir uppslagen. Ja, du ska se att det blir så. Hon släpper honom inte ur sina målade klor. Du såg ju själv hur hon kastade sig om halsen på honom. En sån fräckhet att i en annan människas hem, mitt framför ögonen på dig, hans fest med bära sig åt på detta vis. Åh, att jag kunde vara så blind. Men hon är ju så känd. Och jag då, min gås, som var stolt över att Hilding hade haft ett förhållande med henne. Nej, ta bort de där vidriga korten. Jag tål inte se människan. Och lilla älskade Betty, vet du vad? Nu tycker jag att du ska försöka bli på gott humör igen. Vet du vad? Du kan tänka på till exempel en maräng eller några små kattungar som är rosa. Ja, men tänk om det blir duell. Det överlever jag aldrig. Han betedde sig som en galning, hennes festman. Nej, men så långt ska det ju inte gå. Herregud, tänk om de skjuter Hilding. Betty, vi var oroliga för dig. Just därför att vi träffade herr Hörnberg. Va? Har ni träffat Hilding? Var? På gatan. Han såg alldeles förstörd ut. Han hälsade inte ens på oss. Vi såg hur han stannade utanför jaktborden. Va? Han stod en lång stund utanför skyltfönstret. Ja, på gatan alltså. Till sist gick han in. Oh, hörde du, mamma? Jag tror jag anar någonting förfärligt. Ser du det? Har hänt någonting? Ja, men jag är väl inte dum heller. Solan lilla. Amen, så där är du äntligen då. Förstår inte du att vi håller på att spricka av ångest och ängslan här? Var har du hållit hus? Ja, jag måste ju försöka få den där rasande Renström att ta sitt förnuft i fånga. Jag sökte honom ner på hotellet, men han var inte där. Bara inte Hilding går och gör sig olycklig. Varför tror du det? Därför att man har sett honom gå in i jaktboden. Ja, fick väl en pang i det. Säg pappa, hur ska detta sluta? Nej, men lugn, lämna det här till mig. Jag ska nog ordna upp det här. Bara inte Hilding skadar sig. Nej, eller dör. Ja, det här var just en skön historia. Ah, Julius! Där är du! Var har du varit? Jag hade inte mycket viktigt att uträtta. Vadå? Har du glömt att jag ska duellera på pistol? Nej, inte blir det någonting av med det där inte. Det blir visst att det är tvärt emot vad du bestämmer. Hur som helst är jag förberedd. Har du verkligen gått och köpt en pistol? Ja! Nej, man måste ha licens, men jag köpte den här. Det där är ju en leksakspistol. Ja, det vet jag väl. Man kan ha den att öva sig på. Man kan lära sig sikta. Nej, men ta bort den där. Det är bara en korkpistol. Ja, du vet väl att det är en korkpistol. Nej, men sluta sikta på mig med den där korkpistolen! Alltihop är väl tillräckligt korkat som det är. Blir du klok på det här? Nej, jag tänkte inte försöka bli det heller. Den här kvinnan som förr aldrig har sett dig kastar sig om halsen på dig. Utstöter samma ord som jag har skrivit på fotografiet. Hur förklarar du det? Nej, men jag kan inte förklara det. Du ska förklara det. Jag är bara här för att skjutas. Det är mest synd om Betty. Varför det? Hon önskar sig en man med intressant förflutet. Men att jag sen simmar omkring här i mitt eget blod, det är ingen som bryr sig om inte. Hörru du, hörru du, vet vad som är det värsta med dig? Du tycker så jädra synd om dig själv hela tiden. Herr Löfvenhjälm väntar där ute och önskar tala med herrarna. Men vad vill den fjolgrisen nu då? Ja, det vet jag inte. Jag vet ingenting längre. Ska jag be stiga på, för snart så går jag. Ja, men vänta nu här. Hade inte Asta gjort sig fin? Jo, men man ska inte förhäva sig. Ja, visa in den då. Mm. Ja, varsågod då. Uff. Mina herrar. Ja, det är alldeles riktigt det. Vi är herrar. Och vad vill Löfvenhjälmskan då? Om jag inte missminner mig så hade ni redan klarat av er avskedsvisit i det här huset. Visserligen, herr Grossman. Och jag förstår nog att ni inte vidare vill se mig här i ert hem. Åh, tankeläsare. Ja, jag tillstår att det är ganska obehagligt även för mig. Lika obehagligt som det uppdrag jag har blivit anförtrodd. Usch, nu tycker jag han pratar väldigt otäckt. Här kommer nämligen på min vän Renströms vägnar. Är Renström er vän? Ja, annars hade jag inte drömt om återigen besvära er. Käre vän,
Nej, men era små besök, det är alltid som en liten julafton för oss här. Vill ni inte slå er ner? En liten cigarr kanske? Va? Hilding, tar du och häller upp konjaken? Nej, tack, jag är inte törstig. Herr Renström anser att herr Hörnberg djupt kränkt hans ära. Nej, men snälla rara, hur kan han det? Jag menar, även om vi nu antar att det verkligen skulle ha varit någonting mellan fröken Rej och herr Hörnberg, hur kan Renström ställa honom till svars för någonting som har skett före hans egen förlovning med ifrågavarande dam? Därför att det finns bevis för att detta förhållande fortfarande pågår. Ja, men det beviset skulle jag bra gärna vilja se. Ja, ni har det där. Kortet med dedikationen är det senaste fotografiet av Ria Rej och togs för bara 2 veckor sedan. Åh nej, jag handlar kort. Herr Löfven, jag svär vid denna heliga vigselring. Herr Hörnberg, ni är säkert enig med mig om att endast pistoler kan komma i fråga. Ja, visst. Jag ska inte tro att jag är rädd för hans pistol. Jag är nämligen förberedd, inte sant Julius? Jo, kork är giftigt så att det... Ja, det är ingenting att resonera om. Min vän Renström fordrar mest elementära villkor. Jag föreslår således 1 skott på 10 stegs avstånd. 100 skott, minst. Ska det skjutas ordentligt. Det första skottet har naturligtvis herr Renström eftersom han är den förolämpade. Om ni därefter får tillfälle att skjuta, det lämnar jag därhen. Ja, viker mig icke. Min vän är mycket skicklig på pistol. På 100 meters avstånd träffar han huvudet på en spik. Ja, men jag har ingen spik på mig faktiskt. Allt nog. Klockan 5 imorgon bitti i stadsparken. 5? Det var väldigt tidigt. Blir jag sen så börjar jag utan mig. Mina herrar. Nej, stopp här nu. Nu är jag trött på de här dumheterna. Vi driver en fabrik här, ingen skjutbana inte. Ska det betyda att ni vägrar? Ja, det gör han. Herr Hörnberg har för övrigt ingen vapensköld. Så att här finns det heller ingen ära att försvara. Nej. Då har väl inte jag heller så mycket här att göra. Mina herrar. Adjö. Då får herr Renström se till att skaffa sig upprättelse på annat sätt. Adjö. Det är fasen vad du har ställt till det. Ja, men hör du inte skaffa sig upprättelse på annat sätt? Och det är för stunder som jag inte har upplevt. Ja, men du får ju inte glömma att du också härigenom har vunnit min dotter, va? Jag ska dö. Ja, men du ska dö. Du tar allting så tragiskt, Hörnberg. Imorgon reser den sköna Ria med sin blodtörstige fästman och fjolnis här tillbaka till Stockholm. Det är ju ingen människa i den här stan som bryr sig om den här historien längre. Vad är det inte? Nej, vi firar ditt bröllop så snart som möjligt och Betty kommer att le emot. Åh, Hilding. Jag skäms för det nu ska säga. Nej, det är jag som ska skämmas. Jag har länge rådgjort med mig själv. Jag har stridit och lidit. Men äntligen har jag med blödande hjärta beslutat... Här har du din ring tillbaka. Det blir alltid tvärt emot vad du bestämmer. Ja, det där har hon efter mamma. Måtte du vid hennes sida finna den lycka som jag hoppades kunna ge dig. Först nu, Hilding, när jag för alltid förlorat dig. Först nu så känner jag verkligen hur kär du har blivit mig. Hilding, var stark som jag, lev väl. Oh, nej, försök inte stoppa mig. Va? Nej, säger jag. Jag går nu. Adjö. Farväl. Ha ett gott liv och tänk på mig någon gång. Va? Nej, vi sa inget. Nej, ingenting. Jaha, den där kan vill döda med min fest begår sig väg. Din plan var glänsande, Julius. Som kattguld. Nej, jag ger mig inte.